Tjena! Tjena! Idag ska vi göra lite äventyrschoklad som vi pratade om i våran förra film. Och så här ser chokladen ut. Och hur vi blandade till den kommer här. Ja, det var väl enkelt. Hur svårt kan det vara, tycker många? Ja, men, har du somnat eller? Ja, vi väntar lite på att vattnet ska komma upp i kok bara. Så, Abbe ville smaka lite här hur det smakar. Stoppar du fingret där i? Det är inte riktigt som O'boy, men... Men det är kanske så nära man kan komma. Och Boy vägrar ju tala om sitt recept. Det står ju här på baksidan. Det står ju bara massa bla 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 bla. Så vi kan ju inte kopiera det. Tycker jag är elakt utav O'boy att hålla på det här viset. Så Abbe. Då ska vi ha varsin... Eller inte varsin, det räcker väl med en sked. Då tar vi... Två rediga slevar utav den. Jag har lite större kopp än dig där. Så ser vi, kanske vi får fylla på med en till sen. Så äter du inte upp allt pulvret nu innan vattnet kokar. Vi ska ha stopp i. Smakar bra i alla fall. Där ska jag vara. Vi väntar på vattnet bara. Här sitter vi vid ett fantastiskt vindskydd. Med lite tak och grejer. Här gjorde jag korvstrågan för en gång med ett gammalt recept med sån veggo soja. Vad heter det? Sojasticks var det nog. Ja. Sen finns det ett bättre recept på korvstrågan för det jag gör den med den riktiga torkade falukorven. Den var mycket bättre. Men i alla fall, här är vi på samma ställe. Det enda tråkiga här det är att vi har vägen. 41an går här nere. Det är väldigt tråkigt för det blir sånt buller av lastbilar och allt sånt. Men annars är det en fantastisk liten plats här. Den är med på den gästlösa 6,7. Ja. Vi borde gå gästlösa 6,7 någon gång. Ja, det ska vi. Vi ska gå hela den snäll. Jag har ju gått den många gånger men du har ju inte gått den än. Nej. Så där. Då har vi kok på vattnet. Ska vi se här så vi inte spiller på oss. Ja. Börja med att hälla upp i den. Oj, oj, oj. Jag tror jag behöver en sked. Ja, vispar du lite i den. Akta nu så att du kommer på dig bara. Det gör jag. Ska vi se hur det här blev. Det luktar choklad va? Det spills ut smaken med massor av choklad också. Mm. Har du fått med dig i botten och allting här nere? Det är svårt att få loss det. Så. Då får vi provsmaka då. Mm. Nästan lite mer kakao. Mm.
Helt klart kan man ha med sig den. Slippa betala ganska dyrt. Det här är ju ett billigt alternativ. Och det brände min tunga också. Varmt är det också, ja. Ja. Mm. The final product. Ja. Ja. Skål då. Skål, hej då. Det syns någon annan gång. Ja. Ja. Ja, gillar ni detta ni har sett så tryck på tumme upp. En tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera och sätta på klockan så ni inte missar när det kommer såna här fina tips inför vandringen. Mm. Ja, det var väl allt. Då säger vi tack för oss. Ja, ses i nästa film. Ja, vi ses nästa film. Hej, hej. Hej.